du skräms. När jag går igenom bilderna från semestern, jag tänkte att vi kan visa din mamma när hon kommer. Mm, absolut. Sluta, vi kan visa något från Kungsleden, hon tycker om natur och sånt, eller hur? Så länge hon slipper natur och sånt, hon hatar ju myggbett. Okej, om du ska vara negativ så kan du gå härifrån så kan jag sköta det själv, tack. Kolla de där töntarna. Jag fattar inte varför du stod och lyssnade på dem i en halvtimme. Så ut som 50 generationers inavel. Snackar om, de var skitschyssta ju. Schyssta? De stod och njöt av att berätta spökhistorier för en storstadssnubbe som bajsar på sig. Vadå bajsar? Du, jag blev inte rädd om det är det du försökte säga. Har du hört talas om 50 Shades of White? Historien om ditt ansikte? Stör. Du är så störd. Fan, de här känner jag inte igen. Vad är det här för bilder? Är du som tagit dem här? Fan, det är från gravplatsen nu. De säger åt oss inte gå dit. Fan vad respektlöst du är. Ta det lugnt. Jag tror knappast någon kommer upp från graven och bara, ursäkta, vet du vad? Du får inte fotografera här. De är ju för fan döda. Nej, det är det jag menar. Det är kanske deras släktingar som ligger där. Vad fan vet vi? Okej, förlåt. Jag hoppas det är de som besvärjelsen stämmer så får du lära dig riktigt jävla läxa. Besvärjelse? Mm. Det heter förbannelse. Men det är väl samma sak? Nej. Nej. Kolla på den här då. Coola Sara. Den ska definitivt spara. Vänta. Vadå? Zooma in där. Oh shit. Vem är det där? Såg du henne? Titta, där är hon också. What the f... Fan, hon är med på varenda jävla bild. Om det är du som har mixat med bilderna så är det inte kul. Va? Vad snackar du om? Okej, någon av dina datanördskompisar på riktigt, jag kommer lacka. Nej, men seriöst, ser det ut som att jag skämtar, eller? Hon är med överallt. Jag ser inte henne. Där bakom trädet. Oh shit! Vad fan var det där? Va? De sa ju åt oss inte gå dit! Jag kommer inte tro det här, men hon är helt borta. Okej, det var ingenting, men... Sara? Hallå? Hör du, kom fram. Det är inte kul om du håller på att driva.